från programledare så ska Adam nu bli presentatör tillsammans med sin kollega Lina. Ni ska berätta om hur ni har arbetat med 360-film som en del i ert pedagogiska arbete. Jag har liksom fått höra att det här har väckt mycket uppmärksamhet. Ni har bland annat varit i Finland och berättat om det här och fick mycket respons på det. Så att det är jättetrevligt att få höra er berätta om det här arbetet även för det här nätverket. Så varmt välkomna. Tackar. Tack så jättemycket. Ja, då har jag bytt hatt då. Ja, vi börjar väl. Har vi PowerPointer redo? Skulle jag dela från den här? Så blir det, va? Nu kommer det riktigt svåra här när vi är på plats och ska dela på olika sätt här. Vi ska få se hur detta funkar idag. Mitt namn är som sagt Adam Norman och nu har bytt lite hatt här till att jobba som antikvarie här på Kalmar läns museums publika enhet. Och här. Ja, och jag heter Linda och jobbar då tillsammans med Adam i det här projektet som vi har ramlat in på 360-filmning. Mm, precis. Det är 360-film kan vi säga en del av det vi jobbar med. Så vi tänkte göra en liten kort presentation av projektet så ni får helheten. Och det heter då alltså Digital Solutions in Applied Heritage. Och är finansierat av Erasmus+. Och lite kort projektinfo då, bilderna här. Vi har inte så mycket bilder för det här projektet ännu. Så de är hämtade från våra samlingar på Digitalt Museum. Det är ett Erasmus-projekt som pågår 2021-2023. Det är projektledare. Det är NCK, Nordiskt centrum för kulturarvspedagogik i Östersund. Och sen har vi projektpartners. Det är vi, Kalmar läns museum. Och Jamtli, länsmuseet i Jämtland Härjedalen. Sen så har vi även BARK, Barnkulturnätverk Österbotten, Finland. Estlands nationalmuseum i Tartu och Audentes skol i Tallinn. Och målet med projektet är att utveckla digitala verktyg för kulturarvspedagogik med fokus på rollspel och tidsresor. Det här är ett gäng partner som har jobbat ihop tidigare och som jobbat mycket med just tidsresor och rollspel. I projektet ingår också att kartlägga hur museer arbetar digitalt, ge ut en handbok baserat på detta och även genomföra en transnationell tidsresa. Så det här 360-delen, det är, kan vi säga, en liten del av det. Ja, och jag tänkte då ta en liten kort presentation bara om hur vi hamnade här. Vad är det vi gör? I vår beskrivning så skrev vi just att vi har en high-touch-verksamhet som vi då ska möta high-tech. Och vad är den här high-touch-programmen då? Man kan säga att vi har under lång tid tagit med elever, personalgrupper, intresserade att resa i tiden. Och inte bara för att återuppleva eller försöka göra någon slags reenactment, utan vi gör faktiskt det här för att lära om nutid och framtid. Och vi kan se lite extremerna här på den här bilden från stenåldern, där vi faktiskt är ute i miljön och slår flinta, testar det och verkligen försöker jämföra dåt och nuet, till det senaste där vi har faktiskt rest i framtiden, och då har vi ju till och med blivit lite digitala. Här har vi en kollega bakom ett Snapchat-filter. Och en liten bakgrund till den här metoden då. Vi definierar den så här, att tidsresemetodiken, där tidsresan är en del av metoden, utgår från lokala platser och berättelser och skapar förståelse för människan och livsvillkoren i den valda kulturmiljön. Platsen är alltså central. Syftet är att i en lärandeprocess tillsammans reflektera över aktuella samhällsfrågor och skapa förutsättningar för social sammanhållning. Inte reenactment, utan vi använder historien för att lära oss någonting om idag. Genom praktiska och teoretiska aktiviteter i en trygg miljö får man flera perspektiv på dåtid, nutid och framtid. Och det är det här som gör att vi också vill behålla den verksamheten ute i naturen. Vi har jobbat med det här sedan 1980-talet och fortsatt utveckla det under hela den här perioden fram till idag. Och just att platsen är det centrala. Vi vill vara där det händer. Vi vill inte vara helt digitala. Det är det lokala kulturarvet som vi aktiverar i ett rollspel och alltid med centrala frågeställningar som fokus. För skolans del då,
när vi jobbar med skolor så är det en ganska stor process. För det är en hel dag, vi tar med oss eleverna från skolan. Ganska mycket logistik så att vi vet att de hade inte gjort det här om de inte uppskattade det. Och just att det här att alla sinnen används. Du jobbar med handen och tanken samtidigt. Och det är också en sak som är svårt att göra digitalt. Och jag tänkte också bara förklara lite vad jag pratar om när jag säger frågeställningar hela tiden. Och i det här projektet så fokuserar vi på sekelskiftet 1900. Och då kan vi jobba med en sån sak som rösträtten. Och då jobbar vi med frågor kring, borde män och kvinnor få rösta på samma sätt? Ska det kräva någonting i utbyte? Ställa den där jobbiga frågan, är det någon som inte borde få rösta? Det är spännande att höra tonåringar. Från vilken ålder är det rimligt? Är det 18 som det är i Sverige idag eller ska den ändras? Ett annat tema som vi också kommer, som båda de här kommer också in i våra 360-filmer, handlar om immigrationen och att ska jag stanna eller flytta? Och då gör vi också de här kopplingarna till dagens förrörelse av människor. Och kommer jag komma tillbaka? Vad händer med familjen? Mm. Och sen finns det ju alltid lite faktorer som påverkar en metod. Linda nämnde att vi jobbat med samma metod sedan 80-talet, men det har förstås förändrats en hel del sedan dess. En viktig sak är att vi har jobbat internationellt med den metoden sedan slutet på 1900-talet, alltså runt millennieskiftet fram till nu. Och har även startat en förening som finns i ett 20-tal länder som använder denna metoden på olika sätt. Och det har påverkat oss väldigt mycket i att dels våga jobba med samhällsaktuella frågor, men också att utveckla metoden. Man kan säga att vi har genomgått ett ganska stort paradigmskift i metoden, där vi gått från att lära om historien till att lära genom historien om vår egen tid. Och nu kanske vi genomgår ytterligare ett paradigmskift där vi lär av framtiden för att förstå vår egen nutid. Vi får se. Länsmuseet hade ett nationellt uppdrag 2002 för att sprida det här nationellt, och det gav en stor boost för att öka volymen på det. Vi gör ungefär, ska vi nämna, ett hundratal sådana här tidsresor varje år med skolor i Kalmar län. Skapande skola var jätteviktigt för oss från 2009 fram till nu. En stor del av detta finansieras förstås genom Skapande skola. Det har påverkat oss väldigt mycket. Och förstås pandemin har påverkat oss en hel del, för att under ett antal år kunde vi inte genomföra det på plats. Vi var tvungna att hitta andra sätt att göra det på, men någonstans fanns hela tiden den här tanken på att vi hoppas på en tid efter pandemin som kanske kan gå tillbaka. Så om vi då går in på den här... Nej, du ska ta den. Inom det här projektet så har vi alltså valt att göra en plattform för tidsresor. Vi har utvecklat metoden för vi ska vara till stöd för målgrupp som är skolor och lärare och elever. Vi har fått förändrade förutsättningar för fortbildning. Alltså för 10-15 år sedan så kunde vi möta lärare mycket ofta. Vad vi har möjlighet att göra nu är en fråga om tid och pengar, både för vår sida och för skolans sida. Det har också skett ett digitalt språng tack vare pandemin, eller på grund av pandemin, där både vi och skolan har tagit ett rejält kliv framåt digitalt. Så att målet med det här projektet är inte att utveckla massa nya tekniker, utan att utveckla en redan efterfrågad produkt, tidsresorna, med ny teknik. Och det är där det, så att säga, digitala kommer in. Och hur är då vår väg fram till 360? För det var ingenting vi ens hade tänkt på när vi började det här projektet. För projektet, det är ett pandemiprojekt. Det var en utlysning för att just anpassa sig till den här digitala verkligheten vi helt plötsligt satt i. Och vi bestämde oss ganska snabbt att vi vill ändå behålla den här fysiska produkten, de fysiska tidsresorna. Men kan vi då arbeta digitalt på ett långsiktigt och hållbart sätt? Och hur definierar vi hållbart och långsiktigt? Dels att utgå från våra skolans behov. Det finns fantastiskt mycket rolig teknik. Vi ville inte använda tekniken för att den finns, utan vi ville utgå från vad behöver vi göra och vilken teknik kan hjälpa oss med det. Och just det här att använda befintliga verktyg. Och jag kan säga att när projektet startade så fanns faktiskt inte 360 i våra befintliga verktyg. Det ska vara lätt att använda, både för oss och för skolan. Annars blir det för höga hinder. Vi vill inte vara beroende av extern kompetens. Och det var en sån där hållbarhetsfråga för oss. Att när projektet är slut så har vi ingen ekonomi för externa kompetenser. Alltså det vi gör ska vi kunna göra fortsättningsvis själv.
Och det ska vara anpassningsbart för att det förändras, och då vill vi kunna med enkla medel förändra det vi har tagit fram. Och det vi hade lite som en morot från början var ju att det gjordes en typ Wikipedia före Wikipedia nästan. Möt medeltiden i samband med jubileet efter 97 någon gång där börjades den. Och då kände vi att kan den fortfarande användas? Då ska vi ju kunna göra något som vi kan använda länge också. Och då helt plötsligt så visade det sig att vi hade kompetens för 360-filmning här i huset. Och vi kände att där har vi ett verktyg som faktiskt kan få oss att uppnå det vi vill utan att vi behöver gå utanför kompetensen. Och då hamnade vi här. Så nu ska vi väl ta en liten rundtur i vad vi har hittat på. Och nu ska vi se om vi lyckas byta dator här. Ja, precis. Du pratar så mycket om kompetens. Nu ska vi se hur det här fungerar. För att då ska jag dela från den här datorn. Och ljudet finns med. Vi ska se vad vi har tiden på också. Men vi kommer åtminstone börja med en rundtur på Fredriksbergs herrgård utanför Oskarshamn. Och målgruppen här, ska vi tänka då, är ju alltså högstadieelever som ska delta på en tidsresa. Så det här sätts liksom i kontext för ett fysiskt skolprogram helt enkelt, som vi sen kommer genomföra på den här platsen. Ska vi säga någonting om det, ska vi bara köra? Kan vi köra? Vi har ju efteråt berättat lite hur vi tänkte, så får ni väl se om ni håller med oss. Ja, vi får, hoppas att ljudet hörs här. Det var rysligt stort det var. Men det är väl bara gå fram och knacka på. Jag knackar på de stora dörrarna i mitten. Då gör vi det. Ja, nu är det bara knacka på. Jag skulle ha gått på dass innan jag gick här. Jag får knacka på. Och vi kan väl säga att det här är ju som inte som filmen vi såg innan, utan här är det ju Adam som bestämmer vad han vill gå. Får se, då går ju zoom här så det kanske laggar lite. Nej men, herr Johansson, är han här igen? Ryttmästare Karlsson är inte hemma idag, men jag kan se om rättaren har tid för han. Va? Vill han låna dasset? Ja, det ska väl gå an. Jag visar dig dit, så möts vi sen i norra rummet på övre våningen. Följ med. Oh, det var nära. Men vilket jävla dass han har, herr Karlsson. Jag undrar om han skulle... Nej, jag måste bege mig. Hur var det nu? Jag ska upp till norra rummet. Så nu är vi alltså vilse på herrgården och måste jobba oss tillbaka på ett annat sätt. Och det här är ju faktiskt dasset på den här gården. Så här har vi ju 1, 2, 4 sitsar plus en liten där i hörnet. Nej men jävla, jag känner inte igen mig. Jag hade visst lite bråttom när jag gick till dasset. Ja, jag får väl rycka lite försiktigt i dörrarna. Än så länge så är detta ett litet work in progress, så att vissa saker kommer inte vara klickbara. Sen är det ju alltid så på en herrgård som är att vissa rum vill man inte visa för besöka, så att en del är bara låsta. Men vi kan leta oss vidare in här till exempel. Nej, det här känner jag inte riktigt igen. Nej, nu har jag villat bort mig. Ska jag ropa efter... Nej, jag kan inte ropa efter husan. Jag får hitta min väg ut själv. Jag ska bara klicka upp. Ja, precis. Vi har än så länge en sån här fin karta som ni hade på Stockholms läns museum där man skulle kunna... Här är vi tillbaka i hallen. Men nu känner jag mig. Här i hallen har jag varit. Och då ska jag väl gå upp då, antar jag. Så själva idén här är ju att man helt enkelt har möjlighet att besöka platsen. Det här verkar ganska mycket.
Här har vi ju valt syftet också att detta är inte en informativ film egentligen, utan det här handlar om att låta elever på ett lite mer lättfullt sätt ändå komma in i en miljö som de inte kommer att vara inne i, men som bidrar till att skapa en större förståelse när man är med på tidsresan, för då är vi ute i trädgården. Ja, då var jag uppe då. Jag har det fint där man bor. Men det var väl det högra rummet jag skulle till, sa hon, husan. Det måste vara det där borta. Ja. Vi kan väl ta oss in i salen bara. Ja. Och här kommer vi då in i den stora salen. Med förstås då många, väldigt många dörrar att välja på. Så här är man som besöker väldigt vilsen. Jag tror vi stannar där helt enkelt. Det kommer hända fler saker framöver. Man kommer springa in i dottern till huset som blir mycket upprörd och får smita ut en annan väg helt enkelt. Men vi har ju en till. Ska vi försöka ta den också? Det ligger ganska bra som vi tänkte. Då ska jag starta den här, kommer ta lite stund. Vi har ännu inte publicerat de här, ska vi säga, utan det här är ett arbete som pågår. Projektet kommer fortsätta fram till sommaren, fram till sista juni. Så att vi är inte helt där än, utan de här kör vi som standalone nu från på datorn. Det vi kan säga... Nu ska vi ta den nu. Men jag tänkte... Om ja, precis. Våra tankar om detta är ju delvis då att besökarna, alltså eleverna kommer sen vara med på en tidsresa utanför den här herrgården, men de har inte möjlighet att gå in i den. Men vår idé här också är att vi har gjort de här, vi har designat detta för att stämma överens med de frågeställningar och de teman som vi arbetar med under tidsresan. Och när vi gör denna tidsresa på Fredriksbergs herrgård så finns då ryttmästare Karlsson med i handlingen där. Denna rättare som nämndes finns också med. Och det handlar väldigt mycket om dels emigrationen och dels den här stora skillnaden mellan en ryttmästare och en herrgård och den som kanske bor i ett torp. Eleverna där spelar ju torpar och bönder, bondsön och bondöttrar liknande för den här tiden. Så det är väl lite tankar vi har där, och anledningen till att vi valde det här gå vilse-temat var att vi vill hitta ett naturligt sätt för eleverna att liksom engagera sig och komma vidare, så att det inte blir det att man ska gå omkring och liksom få information om sakerna, utan den information som vi planterar i den här 360-rundturen, det är ju sådant som har med tidsresan att göra. Eleverna ska kunna känna att de kan saker innan de kommer dit, och de ska känna att de vågar ta för sig i rollspelet. Och vi har så valt, vi har spelat in två och vi har två till på gång, och vi har valt väldigt olika miljöer, för då kan också eleverna redan innan få en känsla för hur ser det ut i ett litet malmställe, hur ser det ut i en herrgård, hur ser det ut i en arbetarlägenhet, ska vi också filma i. För det är sånt som kan vara svårt att visa via böckerna i skolan, och det kan också vara ett roligare sätt än att bara titta på en film, hoppas vi. Precis. Och sen kommer det här som sagt vara en del av lärplattformen, så att det här ligger som ett verktygslåda för läraren att använda och på olika sätt integrera i undervisningen innan eller kanske efter en tidsresa. Nu ska vi se, nu börjar det bli på gång här. Då ska jag åter till Zoom. Nej, just det. Ursäkta. Så där. Tekniken. Och vi sitter på plats med alla. Vi har två tekniker i rummet och sen är och liksom alla sladdar och som behövs. Förutom att jag glömde min själva elsladd idag. Du, det går sakta, Linda. 95% är uppladdat nu. Eller startat. Men vi kan säga att när vi kom på då att vi kunde använda 360-film, nu tar vi vår slide som vi skulle visat efter, så var det just det vi ville komma åt lite grann, var någon slags spelifiering. Där man kan säga, om ni vet, om man startar ett spel, då så har man ju ofta den här att man har stunden när man lär känna sin karaktär, när man lär sig hur kontrollerna funkar. Och det är den lilla sekvensen som de här skulle kunna användas som. För att då kan du få den här känslan av att jag går in i den här tiden en liten stund. Men sen, själva spelet är ju faktiskt tidsresan.
Så nu ska vi lära känna karaktärerna. Det här, nu hoppas jag att alla ser det här. Vi är på Malmstället på Himmelsberga, Ölands museum, som är ett friluftsmuseum. Vi är ett länsmuseum som inte har ett friluftsmuseum, så vi får låna från andra ställen och hembygdsrörelsen här i länet. Här har vi dels lagt in lite informationsrutor om de olika byggnaderna vi kan se där, men det är ju helt enkelt lite klassiska infoskyltar om matkällare och dass och liknande. Här har vi ingen berättarröst, utan det här projektet går ut på att vi ska testa lite olika metoder. Så att här har vi, i den första filmen från Fredriksberg, så är man en person, herr Johansson. Medan här är man snarare en fluga på väggen. Så nu är vi inne i Malmstugan här. Och om allting stämmer nu, så kommer väl dörren här att öppnas. Ska vi se här. Oj! Jaha. Kom ett brev från min bror. Vi ser vad han säger. Ja. Nej. Det är för sent att åka. För den här gången. Ja. Skörden är över. Skulle ha skrivit tidigare här, säger han. Så hade jag kunnat komma rätt, men nu finns det inget jobb. Men här. Ticket till dig, jaha. Han har tjänat så mycket pengar så han har en överresa till mig. Och då kan jag komma lagom till vårbruket, står det här. Ja, då kanske det blir en resa till Amerika ändå. Ja, det hade varit fantastiskt. Mm. Och vi har valt att ha ganska öppna frågor, så att man som elev, som vi säger aldrig faktiskt vilket ärende Johansson har, och man får inte heller här i den här reda på egentligen hur det, där kan ju just en diskussion vara, kommer han åka till Amerika och vad innebär det, så vi har lämnat det medvetet ganska öppet. Precis. Och det andra temat handlar mycket mer om emigrationen, att kanske inte är så uppenbart vad man vill faktiskt. Här kommer jag märka att de i hushållet inte är överens om vad de vill. Mm. Man kan även passa på att tjuvläsa brevet. Och det var ju det här vi pratade om, medan vi väntade på att den skulle starta. Tidsresan, alltså om vi pratar spelifiering, så säger vi att tidsresan är själva spelet. Mm. Och 360-filmen är förberedelsen där du lär känna världen, hur du rör dig, hur du kan agera i den helt enkelt. Men det ses alltid i relation till den fysiska tidsresan. Några lärdomar hittills då. Så här, tips och tricks från två som absolut inte är så tekniska. Planera noggrant. Det där är jätteviktigt, för när man väl står där så är det viktigt att veta vilken ordning saker och ting ska komma. Speciellt man ska bygga upp en berättelse, som vi försöker göra då. Alltså, det kan vara en bomfel. Dörrarna ska vara de öppna eller stängda sist. Sådana saker. Vad är syftet? Hela tiden, vad är syftet? Alltså, här har vi gjort intervjuer med lärare och försökt förstå vad är det de behöver för att kunna göra det här så bra som möjligt. Återgå till det hela tiden. Ha med laddsladd. Det gjorde vi första 45 minuter inspelningstid på den här när det är jättekallt utomhus. Ta med det. Tips och tricks. För oss var det ganska viktigt att spela in i rätt ordning. Jag tror att om man är väldigt proffsig på detta så är det mycket lättare att spela in alla scener man har i en miljö och sen gå vidare till nästa rum. Vi var nästan tvungna att springa lite fram och tillbaka för att vi var tvungna att tänka det i den logiska ordning vi skulle ha. Och nästa steg, för som Adam sa, projektet är inte riktigt slut. Så vi ska då spela in i två miljöer till. Och förhoppningsvis experimentera ännu mer, kanske hitta ännu nya vinklingar på det här. Vilka frågor vi ska och vilka syfte vi har i just de miljöerna. Och vi ska testa verktyget ännu mer just för att skapa engagemang. Vi hoppas ju att de ska bli lite sugna på att leta runt i de här miljöerna. Det är vår förhoppning i alla fall. Och vi vill med de här filmerna och med det här skapa liksom en förståelse för hur våra val påverkas. I en drömsvärld så skulle vi komplettera det här ytterligare så att man i tidsresan faktiskt kan påverka utgången. Och vem vet, då kanske det kommer en fortsättningsfilm baserat på vilka val man har valt. Regionala samarbeten? Ja, kanske. Kanske det. Vi har hittat både skolor och andra aktörer som är intresserade av det arbete vi gör på regional nivå. Jättekul. Så det hoppas vi på.
Och i det långa loppet så har vi också, nu kan vi det här, då kanske vi kan flytta det till stenåldern som vi ser på den här bilden, att filma i ett stenåldershus eller liknande. Men det får tiden utvisa. Och sista bilden då, det här är bara en del av projektet som sagt. Det som också ska göras i det här är ett digitalt spel om Estlands självständighet 1991. En hybridtidsresa med filmstöd för elever med särskilda behov. Det här är alltså vad de andra partnerna gör i projektet. Hybridworkshop utifrån konstsamlingar på Nationalmuseum Jamtli. Digitalt skolprogram på temat beredskap. En handbok för andra museer med lärdom av de enkäter och intervjuer som har gjorts. Och sen en transnationell tidsresa då, som kommer utspelas i både Sverige, Finland och Estland tillsammans. Samtidigt där vi åker tillbaka till 1944. Som ni förstår är tre väldigt olika historier i de här tre länderna. Så mer kommer i detta program. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket Adam, Linda. Superspännande. Jag känner jag har massvis med frågor som poppar upp. Den sista sliden så förstår jag ju att det här projektet är stort när man då tar in de andra parterna och vad de ska göra. Men jag tänkte börja med, ni har fått väldigt mycket ros och hejarop i chatten till att börja med ska jag säga. Helene, tidsresor med rollspel enligt er modell är helt suveränt. Och sen så har vi lite mer frågor också. Jasmin, Beatrice, så intressant. Ni nämnde vikten av platsen och att ni inte vill vara helt digitala. Finns det någonting förutom det taktila och hantverket och liksom den fysiska miljön som ni tycker förloras i det digitala? Vad är det som... Ja. Oj, svårt att säga. Alltså... Jag tänker att en del av det som det först utvecklades var just den här känslan av att om man tittar från en elevs perspektiv eller en lärars perspektiv så skriver böckerna gärna om det som är nationellt eller man hittar liksom det mest typiska. Och tidsresorna utvecklades just för att få den här känslan av att det händer här, det händer hos mig. Och att då få komma ut och faktiskt vara på den platsen att ja, men stenåldersyxan är hittad här. Att det är liksom den känslan och den är svår att få i ett digitalt rum, tänker jag. Sen har vi en sak till också som jag inte vet hur det kommer att sluta än. Alltså det här projektet skapades och utvecklades under pandemin och det var en mycket tydlig digital fokus för de flesta projektpartners innan. Men i takt med att liksom pandemin minskade och projektet fortskred så var det ju många lärare som uttryckte liksom en nej, vi vill tillbaka till det fysiska, vi är trött, digital trötthet på något sätt som kunde upptäckas från lärarna där. Så att därför har det gått mer mot hybrid insatser i det här projektet. Och där vet jag inte var vi kommer landa än, helt enkelt. Tack. Det är flera här som är intresserade om att höra hur ni har jobbat medskapande med målgruppen barn och unga. Ni pratade om att ni har haft intervjuer med läraren och efterfrågat vad de behöver och vad de vill ha. Men hur har ni, arbetar ni på något sätt i att låta de här skolorna som kommer på tidsresorna att vara medskapande i att utveckla innehållet? Och då tänker jag faktiskt specifikt nu på den digitala, de här 360-filmerna. Gör ni några utvärderingar på hur de ser på dem? Utvärderingar kommer göras nu när de här blir redo att lanseras lite mer ordentligt. Så att det kommer göras så. Vi har tyvärr inte haft möjlighet att involvera elever i framtagandet av det, utan där har liksom fokus varit på lärarna faktiskt. För att de är så att säga första, vad ska vi säga, första anhalt. Lärandet sker ju på deras initiativ i någon mån. Så vi har valt aktivt fokusera på lärarna här. Det har vi. Och jag tänkte gå in på det här projektet nu som ni deltar i. Så att jag blev lite nyfiken på, ni pratar om att det här kom under pandemin. Vad var det som gjorde att ni tippade in på att ja, men vi vill delta i det här projektet som då vad jag förstår var ganska mycket fokus på digitalt men nu övergått lite till hybrid. Men vad var det som gjorde? Nej, men vi tar klivet och testar det här. Mycket var det nog den här känslan av att vi måste göra någonting och då just både i Estland och i Finland har vi jobbat nära under många, många år till och från och jobbat på liknande sätt. Och då hade vi liksom samma
fick samma problem när vi helt plötsligt inte kunde möta folk ute i naturen. Och då kom den här utlysningen som en liksom, när vi sökte efter någonting. Precis. Och sen tror jag också att vi någonstans insåg det, att arbetssätten kommer förändras under pandemin. Jag kommer ihåg ett tydligt tillfälle. Normalt sett när vi gör våra tidsresor så åker vi alltid ut till skolan och möter lärarna och planerar dagen med dem. Så var det ett tillfälle någonstans i början av pandemin där du sa till mig att vi kommer ju aldrig mer åka ut till en skola, utan det kommer vara digitalt framöver. Och då, där vet jag att jag insåg att just det. En del saker kommer förändras helt och hållet. Så att det var väl den förändring vi såg också. Ja, och det här kanske också inte riktigt att ni har gjort det ännu, men det är en intressant fråga som kommer det att gå att se någon skillnad i elevernas lärande? För det är ju liksom målet, och både upplevelse som jag förstår och extra information och bygga karaktärer med hjälp av de här 360-filmerna. Men målet är ju ändå elevernas lärande. Har ni tänkt att se på, går det att mäta, blir det någon skillnad i deras lärande i skillnad mot en tidsresa utan det här kompletterande materialet och nu när ni bygger på det här extra? Men man kan väl säga så att erfarenheten är att när vi har lärare som jobbar före och efter på ett eller annat sätt, då blir tidsresan lärandet bättre. Så den biten vet vi att om man gör ett för- och efterarbete så får man ett bättre resultat. Och då hoppas vi ju att det här ska bli ytterligare ett sätt att underlätta. Så det är därför vi har gått mycket på lärarna, för att vi vill underlätta deras arbete med att för- och efterarbeta med eleverna. Och kan vi då hjälpa dem så förväntar vi oss att det ska kunna hjälpa eleverna i nästa steg. Men det är väl kanske nästa projekt, ja, precis. Att mäta det här. Och det är väl någonting som jag tänkte alla som jobbar med kulturarvspolitik är intresserade av. Vad som faktiskt lämnas hos deltagarna. Jag försöker hinna med här och scrolla i chatten. Nu ska vi se. Jo, projektet tillsammans då med de här projektpartnerserna. Lite grann vad som är målet och syftet. Om ni vill, liksom, vad hoppas ni utveckla i det här projektet? Om ni kan sammanfatta lite grann. Alltså projektet är, både utlysningen och projektet är formulerat som ett ganska så utforskande och experimenterande projekt där vi ska testa nya metoder för lärande. Alltså det här ansökan skrevs väl kanske i våren, eller jag kommer inte ihåg när, men 2020 var det i alla fall, mitt under pandemin när vi fortfarande inte visste vad som skulle hända. Så att det är ganska så öppet formulerat på det sättet, och det handlar väl till stor del om att dels testa nya verktyg, men kanske också vara både tillgänglig. Alltså vi ska tänka till projektet här, vi är ju två svenska länsmuseer, ett nationalmuseum och ett regionförbund. Så vi sträcker ju alla över relativt stora ytor, och det handlar för oss om att vara tillgängliga. Så det är väl en viktig sak, men också att bekanta sig, våga testa, få utrymme att testa. Ja, vad härligt. Så, avslutande fråga här. Vad har ni nu, vad är utifrån era erfarenheter, har ni någon inspiration framöver? Ni pratar om att göra fler filmer, men jag tänkte liksom beyond det. Om ni liksom verkligen tänker, vad har jag fått för inspiration? Vad skulle jag vilja fortsätta? För min del skulle jag vilja göra en liksom, någon slags digital fortsättning där man just kan göra de här valen. Vad händer om jag åker till Amerika? Vad händer om jag stannar kvar? Vad får det för konsekvenser? För att då tror jag också att vi kommer till ett skede där man kanske mer också förstår hur jag påverkar min egen framtid i de valen jag gör varje dag. Liksom. Ja, jag håller med på det. Härligt att ni är överens. Tusen tack båda två. Adam, du har varit programledare. Nu har du varit presentatör. Du har också varit i roll, ser jag, i din presentation. Nu ska du få gå tillbaka till programledare. Tack så jättemycket till er båda två.